Lennart, du har fått loss det här materialet. Vad är det här för filmer? Ja, det här är de filmer som åklagaren kommer att spela upp i rätten när han presenterar sitt fall. Och det är också de här bilderna där man har identifierat alla de målsäganden som finns. Det finns ju 150 målsäganden och med hjälp av de här bilderna har man då kunnat fastställa vilka de här 150 personerna är. Och nu är det ju visserligen ännu fler personer på bilderna, men det är 150 som man har kunnat identifiera och som möjligen kan få rätt till skadestånd. Hur viktiga blir de här filmerna i rättegången? Ja, de är väldigt viktiga just för att avgöra vilka som kan få skadestånd. För det är inte bara de som är döda och de som är skadade som har rätt till skadestånd om nu domstolen beslutar och utdöma det, utan även personer som har chockat, som har varit nära att drabbas och skadas. Och som sagt, de är 150 stycken. Det är väldigt ovanligt med så många. När man ser de här bilderna, då tänker man fler kunde ju ha dödats. Ja, det är oerhört mycket människor som just undkommer, som hjälper antingen sig själva, och det är många som hjälper andra ut ur lastbilens färdväg. Så att 5 döda och 15 skadade är ju en oerhört stor tragedi. Men när man ser hela materialet och alla bilderna så ter det sig som ett mirakel att det inte var betydligt fler döda. Mm. Och det blir mer om det här i vår livesändning i TV4 Play som pågår just nu.